25 år gammal, jobbar som säljare. Idag så ska jag gå på dejt med Lina. Jag tycker hon verkar vara en fin tjej. Snygg. Ja, men jag tror vi kan klicka. Jag tycker om att dejta i Stockholm idag. Särskilt nu när Tinder finns så finns det många möjligheter där ute. Det finns många fina tjejer. Vill du ha något att dricka förresten? Jag har öl. Mm. Absolut. Ah. IPA tycker jag är jättegott. Har du det? Nej, det har jag inte. Nej. Jag har vanlig öl, om du vill ha vanlig öl. Mm. Kan du få en? Absolut. Eller vanlig, den är typ från någon så här slaskig kryssning för 2 år sedan. Nej, men det blir jättebra det. Som sagt, det är så här slaskig. Nej. Ännu gott. Vad mysigt att ha dig här, tycker jag. Mm, jättetrevligt att vara här. Alltså jag tycker att Amy Poehler är så jävla rolig. Mm, visst. Jag tycker också det. Det är en bra film. Mm, den är skitbra. Har du sett den förut eller? Nej, det är första gången. Men vad tycker du är viktigt i en relation då liksom? Så här. Ja, jag tycker ju, det är viktigt att man lyssnar, ser varandra, liksom skapar något tillsammans. Nej, alltså. Ja. Jag håller verkligen med dig. Alltså det är skitviktigt att man så här kan typ föra en dialog, en ordentlig konversation med varandra när man sitter bredvid varandra och pratar med varandra. Förlåt, men tindrar du? Är du på Tinder? Fan, fin sån. Förlåt på riktigt. Ja, det är lite svårt att prata om det, men jag... Problemet är att jag har jättestort bekräftelsebehov. Fast jag sitter ändå här med dig och är här med dig. Oavsett om du har bekräftelsebehov eller inte så sitter jag här med dig och jag vill vara med dig ikväll. Och det känns bara som att så här, jag känner mig lite äcklad av att du sitter och så här swipar på andra tjejer. Hur många träffar du nu? Hur många skriver du med? Det är en del, men hur många dejter har du gått på i december? Det känns bara som att Tinder är lite så utdött bara. Dejten gick ju kanske inte riktigt som planerat. Det var ju ganska oskönt att han satt på Tinder. Men alltså, jag kan ändå förstå honom. Han har ju faktiskt haft det lite jobbigt. Nu tänkte jag faktiskt sova lite. Det är ju en ny dejt imorgon. Du kunde öppna dig sådär förut. Jag har också bekräftelsebehov. Nej, men du, jag är lite upptagen nu.